Välkommen till Sibiu. Vi är på jakt efter en McDonald's. Vi vet, vi har fått reda på kartan vart den ska vara. Men sen kommer vi flika att försöka hitta det också. Så följ med. Vi vet att det här, vi har kommit till gamla stan i alla fall. En gammal stad. Vi ska nog ner hitåt. Centrum Americana. Bra klockan där i alla fall, ser ni? Det är ganska vackert. Men det är inte riktigt. Vi ska neråt. Någonstans. Här finns en kinesisk restaurang till mig. Oj. Exklusivt. Vi kommer fortsätta gå på de här gatorna. Går vi vilse så... Igen. Den här allmänna notisen att... Alla, varje film vi lägger upp kan vara den sista filmen vi kan. Så... Och gå... Några minuter är vi på. 1:15. 1:15, men vi visar internet hur det ser ut här. Vi kör på. Igår kan jag berätta. Det stod folklorafton. Men det var de berättade aldrig några folklore, alltså några sagor och sånt. Vi åkte häst och vagn dit. Vi åkte buss till ett ställe där vi fick kliva av bussen, sen sätta oss på en häst och vagn. Och så sen åka till ett typ turistställe där de dansade och visade upp sin dans till oss. Och det var så otroligt awkward och turistaktigt så det inte var coolt. De gjorde även några i gruppen och så. Att man fick dansa så där. Ja visst, sure. Alltså, men... De som var där ville ju definitivt inte vara där. Det såg ju så otroligt billigt ut. Så att det kunde varit bättre. Vi har inte lyckats göra någon gammal gumma förbannad än. Vi träffade någon gumma som sa någonting till oss och vi sa bara sorry, sorry. Så att hon kan ge oss en förbannelse. Man vet aldrig. Det är så här med Europa. Man vet aldrig vilket som kommer ge en förbannelse. Nu vet jag inte vilket håll vi ska gå åt. Inte heller, men vi provar vänster. Vi provar vänster. Ni har klockan nu. Klockan är någonting. 12, typ. Så att vi fortsätter gå någonstans. Om du gör som en panoramazon över här. Här är ett torg i innerstaden i Sibiu. Se hur det ser ut. Det kommer en massa bilar här, så att jag tror vi lägger av för nu. Ja.